Ja, Peter Liljus, säkerhetschef i apoteket. Ansvarar bland annat för informationssäkerhet, inte IT-säkerhet, men vi samarbetar väldigt mycket naturligtvis. Tanja Eversson, projektledare på apoteket, har varit där sedan 3 år tillbaka. Ja, vi ska berätta lite om vår resa med Sambi. Och ska vi se om vi lyckas med det här. Ja, det gör vi. Yes. Varför Sambi för oss? Egentligen är det väldigt enkelt, för att vi hade inget val. Så att det var ju inga större beslutsprocesser runt Sambi, utan det var bara att köra igång. Vad jag kan säga nu då, när jag ser den utvecklingen som har varit, så kan jag säga att jag tycker Sambi är bra, därför att det bygger på en tillit. Det är en tillitsorganisation där vi som är medlemmar i Sambi ska känna att vi har tillit med varandra, att vi tar hand om det här regelverket på ett riktigt sätt. Så jag tycker det är lite synd nu med den här fragmenteringen som sker. Och det hör, ni som varit med hela dagen har ju hört samma sak i förmiddags. Men där står vi. Vi är bara en liten spelare, en aktör som i sin tur är vår operatör. Vill du säga någonting där, Tanja? Nej, det är bra. Det är bra så. Mm. Sen en sak när det gäller erfarenhet. Vi såg inte vidden av det här arbetet när vi startade. Och vi startade för ganska länge sen. Vi startade januari 2018, så ja, nästan 2 år sedan. 2 år sedan. Ja, min chef kom och sa till mig att jag skulle vara ordförande för styrgruppen. Det tillsattes en projektledare. Det jobbades på. Eftersom så såg vi vidden. Vi hade 4 system som berördes av säker åtkomst. Vi hade 7 system som berördes av 17.1 på andra sätt än säker åtkomst. Och vi hade 20 system som berördes av den lösningen vi valde för att ta hand om behörigheten och identiteten, bäraren av detta. Så att det här växte hela tiden. Vi såg inte det från början när vi tittade på det här. Det som hände tyvärr var att en projektledare vi hade fick sluta med det här. Det blev för mycket. Och när jag gick in och granskade det här noga, så gjorde jag en omorganisation för det här projektet. Och jag ansvarar också för kontinuitetshanteringen i apoteket. Så jag la upp det nya projektet helt enkelt utifrån hur man gör vid en kris. Nu vill jag betona att det var ingen kris. Men vi la upp det precis på samma sätt. Jag satte mig själv i en operativ styrgrupp. Jag pekade på 3 personer i företagsledningen och sa att ni får vara en styrgrupp ovanför mig, som direkt kan gå in i företagsledningen och berätta när jag sammankallar till er. Vi tillsatte ett antal grupper. Vi träffades en gång i veckan för att få fart på det här arbetet. Tanja kom in som ny projektledare och vid hennes sida tog vi ytterligare en. Så det var 2 projektledare som fick ta hand om det. Vi delade upp arbetet i externa kontakter och tillitsgranskningen. Så det var en person som var ansvarig för det. Vi hade projektgruppen där Tanja var ansvarig. Vi hade en person som var ansvarig för utvecklingen. Vi hade en grupp som var ansvarig för arkitektur. Har jag glömt någonting? Ja, verksamhetsgruppen. Ja, just det. Att inte glömma bort. Sist men inte minst. Sist men inte minst korthanteringen. Att få ut det här i verksamheten. Jag trodde från början att det här med korthanteringen är en ganska enkel sak. Det är det enklaste i det här med Sambi. Men banne mig om inte jag tror att det är det som har varit det svåraste. Faktiskt. Vad vi gjorde då, det var att vi fick ett tydligt ansvar. Verksamheten hade inte tagit sitt ansvar tidigare när vi hade en projektledare. Inte av ovilja eller annat, utan de hade ju sin ordinarie verksamhet och sina ordinarie chefer som tryckte på att de skulle göra det här också. Så att det blev aldrig
så att man fick, men nu när vi gjorde om det, då tvingade vi in verksamheten att ta sitt ansvar. Och det blev en märkbar förändring. Man kan också lägga till att när vi då började med det här i början på 2018, då var det liksom första deadline som vi hade, det var 1,5 år framför oss. Så alla levde i tron att vi har jättemycket tid för att fixa det här. Så det var också en anledning att man sköter lite framför sig. Och det är viktigt som Tanja säger, därför att vi hade ju deadlinen där och då tittade vi bakåt så att säga, som är vanligt att göra när man ska lyckas med projekt. Och vi tog ju ett antal beslut på apoteket utifrån det också. Hade vi vetat att deadlinen blev förskjuten så hade vi med största sannolikhet tagit andra beslut. Men det är ju en resa som har varit som inte vi kunde påverka. Vad som har varit lite med resan med Zambia, det har varit en del otydlighet. Jag var precis inne på det, var lite ändrade förutsättningar när det gällde stopptid och annat. Jag vet, Tanja, vill du berätta lite mer om det? Som sagt, vi började med det här i januari 2018 och jag kan väl säga att syftet med det här projektet var egentligen att uppgradera vårt system till EHMs version 17.1 med säkerhetslösningen. Och då, när vi började, då var Zambi enda alternativet, därmed namnet på projektet. Det heter Zambi-projektet, men egentligen handlade om något annat. Eller något annat. Zambi var en del av det. Och man kan väl säga, när vi då började, vi hade två huvudsaker som vi stångades med. Det första var att förstå vad vi ska åstadkomma. Det var jättemånga aktörer som var med där i Nera, Svensk Identitet, EHM, DIGG då. Så jag kommer ihåg, jag vet inte, de här mindmaps som vi ritade bara för att förklara för oss själva och för vår ledning och vår verksamhet vad är det vi sysslade med, som var väldigt nyttiga. Det andra var ju valet av e-legitimationslösningen då. Och där var det ju liksom en utmaning att hitta en lösning som är godkänd och som samtidigt passar vår verksamhet. Alla här kommer säkert ihåg EFOS och SITS och allt det där. Liksom. Så allt detta tog ju tid. Det tog ungefär 1 år innan vi kände oss, okej, nu kan vi börja faktiskt implementera någonting. Problemet var att efter 1 år, då, den här långa tiden som vi hade i början, blev ju helt plötsligt jättekort. Vi hade ungefär 6 månader att implementera det i de här 4 systemen som skulle upp på den nya säkerhetslösningen. Och 3 till som ska upp till 17.1, som var på lite lägre säkerhetsnivå. Och det blev ju jättestressigt. Därmed, den här problematiken som Peter beskrev, varför det här blev en ganska stressig krisprojekt där vi fick då gå in med de här åtgärderna. Det som hände då när jag tog över ganska strax därpå, då ändrades ju deadlines. Så vi fick lite mer tid. Man öppnade också för den här möjligheten att gå upp på 17.1 utan säkerhetslösningen. Den vägen valde vi inte, utan vi valde att gå vidare med det valet som vi... Det var en av de sakerna jag lyfte upp till styrgruppen, alltså den här övre, som också tog upp det i företagsledningen. Därför att där i det rymdes ju ett antal beslut om kanske systembyte och lite andra saker. Men i alla fall, man valde ju att fortsätta. Men den här nya deadlinen som kom från EHM gav oss ju lite tid att strukturera om, att skapa en tidsplan som folk trodde på. Och dela upp den här stora leveransen till en delmängd, eller ett antal mindre leveranser, sticka elefanter brukar jag kalla det. Alltså så att kunna skapa någonting som man kunde relatera till och förstå i egenskap av projektdeltagare då. Och sen dess har vi hållit på, och där vi befinner oss nu är ju att vi är medlemmar i Zambi. Stolta medlemmar. Precis. Vi har rullat ut SITS-kort till nästan hela verksamheten. Ett av våra system går upp på 17.1 med säkerhetslösningen i december och återstående 3 första kvartalet nästa år. Och man kan väl säga att vi ser någonstans slutet på den här resan som har haft en del uppmaningar.
Som jag trodde var ett litet sidoprojekt. Precis. Japp, vi går vidare. Fördelar då? Det är ett antal fördelar. Det har nämnts ett antal fördelar under dagen, tycker jag. Framförallt, vi fick en genomlysning av våra tekniska lösningar, processer och säkerheten. Inte alls så dumt. Tyvärr visste ju inte om det, men vi såg också att det fanns ett antal tidigare surdegar som hade gömts bort av andra projekt och andra saker som låg där och skvalpade någonstans. Mm. De dök upp och de var vi tvingade att ta hand om. Och det ser jag som en fördel. Därför att okunskapen om saker är det värsta som finns. Det är den största risken. Kontinuiteten i säkerheten blir ett måste nu. Vi som jobbar med säkerhet, vi älskar ju kontinuitet, och det är det vi minst kan jobba med, vill jag påstå. Nu tvingas vi att jobba med detta. Företagsledningen kan inte säga till mig att när du får inte resurser för att jobba med kontinuiteten. Därför jag måste göra det. Inte bara detta, NIS-direktivet har också kommit som ställer samma krav. Så jag tycker absolut att det är fördelar. En annan fördel jag inte har skrivit upp här, det är ju det att det är konkurrensneutralt. Det är banne med samma krav på alla aktörer. Alla aktörer ska ha detta. Och organisationen, så jag var väl tvungen att sätta in, om inte förståelse så i vart fall acceptans av de här säkerhetsdelarna. Vill du lägga till något, Tanja? Nej, då slutar vi där. Tack så jättemycket. Otroligt spännande historia, måste jag säga, om hela liksom införandekedjan och vilken i stabsläge nästan där. Det var liksom ett krisprojekt, fast det inte var en kris förstås. Jag tycker det är intressant att höra om det här, hur ni tvingade fram ett ansvar från olika verksamheterna då att anpassa sig efter det här. Vi hörde ju tidigare under dagen om att det har varit svårt, och om man tar just bara singel i loggningsperspektivet så man nämnde att Skatteverket och Stockholms stad har lyckats, men inte särskilt många fler. Jag vet, har ni bägge jobbat i offentlig sektor? Du har ju, aldrig. Och du har jobbat, du var ju på polisen fråga tidigare. Jag har varit på polisen, jag har varit på Kammarkollegiet. Ja. Staten har varit min arbetsgivare hela mitt liv. Ja, och vi frågar så här, är vi lite för mesiga att våga göra en sån här sak och peka med hela handen och säga nej, men nu gör vi det på ett bräd och tar igenom hela organisationen? Eller finns det någon annan nyckel som ni tror gör att det är så pass få ställen som man har lyckats med det på? Nej, men alltså, jag tror att i grunden finns det faktiskt någonstans att de flesta organisationer är ganska anorektiska. Och är man anorektisk som en organisation, ja då har du ju inte tiden att sätta där. Om inte du tvingas att få tiden att sätta där. Och jag tror att det är det som är, alltså innan vi gjorde, jag märkte att han fick ju inget gehör, projektledaren. Mm. Och det var inte en illasinnad verksamhet, utan det var en verksamhet som var tvingad att välja mellan sina. Men nu tvingade vi ändå med det. Mm. Och jag tror att det är det tvingande som man måste göra. Mm. Och varför vi tvingade, vi hade ju den här svärden som hängde ovanför vårt huvud när vi skulle leverera det här. Och det var ju det som gällde på något sätt. Det fanns ju liksom inget alternativ. Vi var ju tvungna att agera för att möta de här deadlines som var satta då som förändrades. Och sen gjorde vi lite, som jag tycker, pedagogiska saker. Vi såg till att det fanns ett mötesrum som hette Zambi. Ingen annan fick ta mötesrummet. Mm. För att markera att här jobbade vi. Vi träffades i den här konstellationen då en gång i veckan från början för att visa liksom att nu får man redovisa arbetet, hur långt man har kommit. Mm. Hela tiden följer upp det. Mm. Och det var alltså de här tre personerna du nämnde från ledningsgruppen. Vi pratade alltså om apotekets ledningsgrupp. Ja. Så det är ett väl, jag gissar att jämfört med många andra införanden så är det ett väldigt stort fokus ifrån ledningsgruppens del också. Ja, med en full uppbackning att man ska absolut. Ta det. Absolut, jag tvingade dem in i det. Jag sa att om vi nu ska göra det här och att inte det ska havera med fler projektledare så måste vi göra det här. Mm.
Nu när ni har hört om dagen, ni tog och berättade också om att ni tyckte det kändes lite sorgligt med den här lilla bodelningen. Mm. Vilka är de viktigaste sakerna ni ser att man behöver lösa på nationell nivå för att, så att säga, behålla de delar som handlar om informationsutbyte och standarder och inloggning över organisationsgränser? Ja, jag har jobbat med säkerhet sedan jag var 18 år. 44 år har jag jobbat med säkerhet i olika sätt. Jag tror att det var Robert som nämnde i morse det här med säkerhet vs patient, informationssäkerhet vs patientsäkerheten. Jag skulle vilja säga säkerhet vs verksamheten. Jag tycker det finns vissa saker i det här på den administrativa säkerheten som är för hög. Om jag tänker på verksamheten, till exempel vår ensambemannade apotek. Det finns säkert någon här som är aktörer som har ett antal små ställen. Hur ska vi lösa den här administrativa säkerheten med kort och annat? Där känner jag att ja, om det är LOA 3 som bestämmer det eller om det är någonting annat. Mm. Men jag tycker inte den är för hög, den är inte rimlig. Det borde gå att lösa det här med andra lösningar. Ta ett exempel, mitt bankkonto får jag hem ett bankkort på som inte är aktiverat. Och det är faktiskt likadant med SITS-kortet. Det är inte aktiverat när jag får hem det. Så att där tycker jag att man borde titta på lösningar som gör att inte användaren sen i slutändan ändå gör dumheter för att det blir för svår säkerhet. Fantastiskt trevligt att ha det. Väldigt inspirerande att lyssna på detta. Ett stort applåd, Tanja och Peter. Tack så jättemycket.